Men det var ungefär, hur går det ju an? Hur går det ju an? Det är ju gott nu. Du gick han på den, jag också. Herregud. Ja, det var det. Hej! Vi kanske får göra. Som ropar. Men det var mitt i sommaren, det var 06 på sommaren eftersom det var klockan sommaren. Nej, jag tycker det ser läskigt ut. Jag ska kolla på det där. Ingen fara. De biter av varandra. Nej. Det är så fliser av mig. Nej, Walter. Walter. Nej. Nej. Det är de två som jag har. Vad gjorde ni för något då? Ja, just det. Ställ dig ut. Det är ju så fina. Tackla varandra.